lite på lite bolltippar nu och hila upp sig lite. Jävligt kung gick igår på Friends Arena. Helt stört. 56 000 pers. Ja, de har gjort Sveriges största arena. Det är svårt att fatta. Men det är en nya dag. Nu kör vi vidare till Ryssland. Så får vi se när vi kommer dit. Så det är jävligt trevligt. Aldrig spelar i Ryssland, så det blir första gången. I åldersfördelningen här, här har vi då 3-åringens mat. Där borta har vi 80-åringens mat. Åh, det är så här bussigt, han dricker vin. Det kan vi inte säga. Jag har bara tagit fram så här vuxen mat för att det ska vara på film. Hello everyone, we're actually here at Silja Galaxy, which is the same ship we had the Sabaton cruise on actually. We are heading now, transporting our sorry heavy metal asses from Stockholm to Turku, Åbo in Finland. And we're off to St. Petersburg to play another show with Iron Maiden, then we got another one in Moscow, is it? And then back to Helsinki for another show. And then I think we're back on this ship again, back to Sweden. We got plans for another Sabaton cruise on this ship later. It should be November or December. We're not really done with it yet, but hope we'll see you there. Take care, everyone. EQ Rosista på en sån här border control. Jättekul. Det är varmt. Varmt och skönt. Varmt och skönt. Det är för varmt. Vi har ingen fläkt. Nej, det är så jävla skönt att slippa luft. Mm. Luft är överskattat. Ja, verkligen. Usch. Det är liksom lite, är det lite 80-tal med luft? Ja, det är grymt 80-tal med luft. Sankt Petersburg nästa gång. Ja. Jag har fått det. Jag lyckas ta tunneln på 4,5 timmar. Jag har ju fan nästan varit rekordtid nu. Ja, snittet är 5,5 timmar.